1902 grundades det här företaget av min farfars far Oskar Herbert Sjögren. Och idag, över 100 år senare, så är det jag och min bror Håkan som driver vidare företaget. Ambitionen för företaget har alltid först och främst varit att värna om kvalitet och hantverkskunnandet. Och de principerna har vi aldrig avvikit ifrån. Det sitter i väggarna. Och vi vill vara det stoppmöbelföretag i Sverige som kan svara upp mot de allra högst ställda kraven på kvalitet och hantverk. Stommen bygger vi upp av massiv svensk furu. Och nästan alla komponenter i möblerna köper vi från just lokala tillverkare. Det ger oss bättre kontroll och vi vet att delarna i möblerna uppfyller våra krav på kvalitet och miljö. I år har vi arbetat med ett projekt med att ta fram Björn Trädgårds soffa 136 som han ritade på 30-talet för Svenskt Tenn. Och för att ta fram en sån här soffa så krävs det många yrkesskickliga möbelhantverkare som bidrar med just sin speciella kunskap. Varje moment i tillverkningen är ett hantverk som kräver högt hantverkskunnande och lång erfarenhet. Inget lämnas åt slumpen och det finns en yrkesstolthet i att tillverka de här möblerna.